det ligger där, ja, till höger när man åker mot Skövde. Så svänger man in till höger, va? Gör man inte det? Nej. Inte höger om du åker mot Skövde från oss. Ja. Ja. Då svänger du in, du kan ju svänga in mot Tibro. Ja, Mio. Mm. Ja, oh, jag vet. Jaha. Jo, Mio typ. Ja. Ja, ja. Ja, men jag vet. Jag...